Så nu har vi sammanställt resultatet i en frekvenstabellen och beräknat de relativa frekvenserna. Nu ska vi rita två diagram. En med frekvens och en med relativ frekvens. Och då är det mycket lättare om vi såklart har rutat papper till diagrammen. Så då gör vi det. Och vi lägger de här diagrammen bredvid varandra så att vi kan se likheter och skillnader. Och nu ska vi ta en axel där vi ska ha frekvensen. Och då kollar vi på frekvens och ser att vårt maxsiffra här är ju en 8. Så vi räknar ut att vi ska ha en maxvärde av 8. Och då är det ganska rimligt att vi tar två rutor. Så här har vi 0. Och här har vi frekvens. Så vi ritar ordet frekvens på vår axel. Vi lägger in en pil. För den hade kunnat fortsätta. Frekvens. Som vi har bokstaven F. Så frekvensen går alltid på Y-axeln. Och nu lägger vi två rutor. Det är en person. Så vi har 1, 2, 3. Och nu är det viktigt att har jag bestämt att det är två rutor mellan 0 och 1. Då måste det vara två rutor mellan 1 och 2. Och två rutor mellan 2 och 3. Så vi måste ha lika långt avstånd på vår Y-axel. För varje ett steg som vi förflyttar oss. Så nu har vi frekvensen upp till 8. Och nu var det hur många personer vi hade i hushållet. Och då är det lämpligt att vi också har två rutor här. Så det blir lite plats emellan. Och lägg märke till att när jag gör min etta så visar jag var den här ettan finns. Det är precis på linjen. 2 personer i hushållet. 3 personer i hushållet. Och 4 personer i hushållet. Och nu måste jag berätta. Vad är det som jag har ritat här på den här axeln? Det är antal personer i hushållet. Passar ihop med min tabell. Och vi kallar det den för X. Och nu läser vi av från diagrammet. En person i hushållet. Då var det 8 personer. Och då gör vi en snygg stolpdiagram. Och vi gör den lite bredare så att den blir lätt att läsa. Då var det 8 personer som hade en person i hushållet. Det var 5 personer som hade 2 personer i hushållet. Så vi går från 2 personer på vår x-axel och upp till 5 på vår y-axel. Och här. Och vi gör den. Fem personer hade 2 personer i hushållet. På trean så var det ju 4 personer. Så 4 personer hade 3 personer i sin hushåll. Bland dem vi undersökte. Och den sista 4 personer i hushållet var det bara 3 som hade. Det var 3 stycken som hade 4 personer i hushållet. Och vad kallar vi den här sortens diagram då? Ja, den här sortens diagram kallas för en stolpdiagram. Varför kallas den för stolpdiagram? Den kallas en stolpdiagram för att den har siffror här nära. Jag brukar tänka att här har vi en liten nolla. Vi kan tänka av det som en nolla, som en siffra. Så att har man siffra längst ner på x-axeln, då är den alltid en stolpdiagram. Har man istället bokstäver så kan vi tänka att då heter det faktiskt stapeldiagram. Istället för en nolla så har stapel ett A efter ST. Och då kan vi tänka att det är A, B, C. Och det innebär att det är alltid ord eller bokstäver.
Så har vi bokstäver längst ner på x-axeln, då är det alltid en stapeldiagram. Brukar vara lite bredare, men är det siffra längst ner på x-axeln, då kallas det en stolpdiagram. Och nu ska vi göra en likadant diagram, men nu ska vi göra för relativ frekvens. Så vi ska se hur lika eller hur olik de här är. Vi gör dem bredvid varandra så att vi kan se likhet och skillnaden. Och nu ska vi ha på y-axeln istället för frekvens så ska vi ha den relativ frekvens. Och på x-axeln ska det vara likadant som det var innan. Och lägg märke till att jag ritar alltid noggrant med linjal. Jag ritar på linjen, inte ovanpå, inte bredvid. Jag namnger alltid alla mina axlar. Så det här var relativ frekvens. Vilket var f delat med n. Och det är i procent. Så jag berättar att den här är ju inte antal. Vi skulle kanske också ha berättat här. Här hade vi antal personer. Antal. Och i den här så har vi en procent. Och så måste vi kolla på vad var vår maxprocent när det gällde relativ frekvens. Det var 40. Så vi ska dela in den här axeln så att det blir rimligt att det blir 40%. Och då skulle det kunna vara jättebra om vi tar 4 rutor för 10%. 1, 2, 3, 4 rutor till. Så är det 20%. 1, 2, 3, 4 rutor till. Så är det 30%. 1, 2, 3, 4. Och 4 rutor till så blir det 40%. Så jag har bestämt att det ska vara 4 rutor för 10%. Det innebär att här 2 rutor så har vi 5%. 15, 25, 30 och 35. Så mellan 0 och 5, så här har vi egentligen 2,5% om vi behöver den. Jag försöker göra de här diagrammen så lik som möjligt så ni ska se skillnaden på en vanlig frekvensdiagram och en relativ frekvensdiagram. Och nu ska vi också ha 2 rutor här mellan varje person. En person i hushållet, 2 personer i hushållet, 3 personer i hushållet och 4 personer i hushållet. Sen måste vi också lägga en pil på vår x-axeln och berätta vad är det vi mäter här. Och här var det antal personer i hushållet. Och om vi kollar på relativ frekvens av en person i hushållet så var det 40% som vi ser från diagrammet. Så en person i hushållet, så ska stolpen vara på 40%. Två personer på hushållet så var det 25%. Så vi kollar två personer på hushållet och upp till 25% på y-axeln. Tre personer på hushållet så var det 20%. Så tre personer i hushållet, 20%. Och rita en snygg stolp. Och sen så fyra personer i hushållet så var det 15% som hade det. Och här kan ni se att ett diagram med frekvens och relativ frekvens, de ser nästan identiska ut. Det är lika högt på båda axlarna, så som jag har gjort det. Varför ska vi då jobba med relativ frekvens? Varför är det viktigt att göra det relativt till hur många man frågar? Ja, ibland vill man göra fråga 100 personer i en undersökning och 120 i en annan, och då undrar man vilket var det som var mest vanligt, och då är det mycket bättre att jobba med relativ frekvens istället. Man gör det relativt till hur många personer man undersökte, och därför är det bra att kunna
både göra en frekvensdiagram och ett relativt frekvensdiagram. Och här har vi gjort två stolpdiagram. Lycka till med uträkningar av relativ frekvens och att göra fina, snygga, tydliga diagram från era tabeller. Hej då!